Jag har min jättegulliga julmössa ifrån Glitter. Och jag kan säga att det här är den bästa saken jag fått i. Av alla dessa snart 100 adventskalendrar så är det här det bästa jag fått i hela kalendrarna. Säger det inte lite om mig som karaktär eller? Ni har bett om billiga kalendrar och vem är jag att neka er? Den här kostar typ 169 tror jag på Lyko. Och nedanför videon så har jag lämnat en reklamlänk. Och det är en reklamlänk som jag får lite betalt för. Några ören bara varje gång ni klickar på länken. Så det är inte en traditionell köplänk precis som vanligt. Men de vanliga köplänkarna är under videon längst ner precis som vanligt i beskrivningen. Så låt oss hoppa in i den här. Jag hoppas att ni är taggade. Jag öppnade precis den som kostar 229 som är från samma distributör. Så att jag antar att de här är lite liknande. Men den är ganska mycket billigare. Det är ett ganska stort hopp från 169 till 229. Så vi får se om den här är bättre eller sämre. Men jag är i alla fall taggad. De här billiga kalendrarna är oftast inte dåliga på något vis. Utan de är oftast bara kanske anpassade mot en lite yngre generation eller någon som inte har så hög budget. Och det är definitivt en rolig kalender. Det tycker jag nästan alltid. Och jag öppnade en liknande sån här förra året. Och jag tror att det är samma som har gjort dem. För det är distributören är Let's Face It. Och det var det även på den jag öppnade förra året. Och det är nog den billigaste jag öppnade på hela förra året, tror jag. Om inte jag missminner mig, det kan jag skulle ha gjort. Nu börjar vi prata om den här. Så att den här videon blir kort och snappy. Den får ligga ner här för att jag måste operera med pincetten för varje lucka. I lucka nummer ett så har vi ett nail polish. Och det är ett rött sådant. Älskar rött nögellack och nagellack överlag vet jag brukar gå hem till den lite yngre generationen. Jag pratar alltid och jämför alltid med min systerdotter. Och hon skulle som sagt, jag berättade om det i 229 kronors kalendern. Att hon skulle gå över lik för att få tag i en sån här kalender. Så hon ska definitivt få grejerna utav mig nu när jag har öppnat dem. I lucka nummer två så är det en lipppenna. Och den här lipppennan är större än den andra. Det här är lip liner pencil och den ser ut som en liten rosa mauve grej. Och den var definitivt större än förra. Så vi får se. Men som sagt, gå gärna ner och klicka på den där reklamlänken för att läsa mer om den här kalendern. Om det är så att ni är minsta lilla sugna på den eller bara vill stötta mig. Här har du en liten sån här applikator. Ni vet att jag inte använder de här. Det finns sina tillfällen, men jag gör inte. Jag tror dock när man är nybörjare att man tycker att det är kul med ett litet verktyg. Fyran är lite större. Låt oss se. Oh, eyeshadow. Sparkles! I love glitter! Hur billiga de än är så är jag som en skata. Glitter. And I'm here. Det är tre stycken satin eller matta skuggor och en glitter. Den är jättefin. I love that. It's so cute. Det kommer hon också göra. Lucka nummer fem. Där har vi en liten pennvässare. Ingenting super speciellt, men en pennvässare behöver ju alla. Och vet du vad? Jag vet att förra årets pennvässare som jag fick från de här billiga, de har vi använt för att vässa vanliga pennor med. Det funkar alldeles utmärkt. Så de ligger i pyssellådan. I lucka nummer 6 så har vi lip gloss och det är sparkly och rosa. Det här kommer också gå hem tror jag bland den yngre generationen av flickor och pojkar och icke-binära. Jag tror verkligen att det här går liksom hem. I love this. Jag skulle kunna ha den på mig, inga problem. Sju, den är under direkt så den är bara lätt att hitta. Den har vi en liten pensel. Åh, en liten pensel. Det är en sån här liten läpppensel, jag vet inte vad jag ska säga. Jag skulle liksom aldrig få för mig att använda sån här. Och inte ens om man har minismå händer. Så hur ska man kunna liksom. I don't know. But I'm kind of angry about it. För att vara ärlig. Men det är samtidigt en sjukt billig. Det här är som sagt inte ens 200 spänn. Så ja. Lucka nummer 8 är en större lucka. Och det är lip gloss. Det är en trio lip gloss som man definitivt behöver den här lilla applikatorn till. För att applicera. I love that. Nu har ju min systerdotter en hel uppsättning med vanliga penslar för att det är ju ändå min systerdotter så att säga. Men supergulliga. Verkligen. Där finns ju tre stycken lipgloss. Hittills så tycker jag typ att den här är bättre än 229 kronors varianten. Jag har lämnat en länk till den också så ni kan klicka på den med här nere. Lucka nummer 9 har vi en mascara också. Det var inte heller den andra. Gud vad roligt. Det här är en mascara. Och de här brukar inte alls vara speciellt dumma faktiskt. Jag har testat dem tidigare år när jag har gjort de här typ testa nytt sminkvideorna av kalendrarna. Kul! Alla unga barn vill väl ha en mascara. Lucka nummer 10, där har vi en liten spegel. Den behöver vi inte stanna på. En spegel är ju som det är. Vad ska jag göra? Vad ska jag bli arg på? Sen har vi en eyeliner pencil. Den här är också större, mycket faktiskt, än den andra. Och det är en svart kajalpenna.
That's cool. Och sen har vi 12:an. Det är ett till lipgloss. Alltså jag älskar ju lipgloss i det här formatet. Du vet, en liten duttelidutt. Och det här är då en lite mörkare nyans än den andra. Åh, so pretty. Super pretty. 13 ska vi leta efter. Nu ska vi se här. Oh, we have more eyeshadow. Okay, den här är officiellt bättre än den andra. Det här är 3 bruna och en blå. Super, super fint. Det är mycket mer smink i den här. Och mycket mer blandat än den andra. Och grejerna är större. So I'm excited. Det var i alla fall ögonskugga. Run for your mother. Nu har jag suttit på TikTok igen. 14. Där har vi en liten till sån här skumapplikator. Som jag inte behöver prata om. Någon mer. För jag orkar inte mer. Nu är entusiasmen slut för i år. Så säger jag bara. 15. Där har vi en pinsett. För vem behöver inte. Whoop! Vem behöver inte en pinsett, hörni? My god. Inte fått så många i år. Inte heller speciellt många nagelfilar eller annan utfyllnad. Men det här är ju ren och skär utfyllnad. Och det är fine. Den här är ju snorbillig liksom. Snorbillig. Här har vi 16. Gud vad jag mördat den här kalendern. Den ser ut som att någon liksom har kört över den med ett tåg. Lip gloss. We got more lip gloss. I love lip gloss. Den är dock väldigt lik. Nej, det var den inte. Jo då. Den är lik, men den är mer peach än den första lipglossen vi fick. Super pretty, I love lip gloss. 17. 17 har jag borta i mitten. En liten, liten borste till rosen. Herregud, vad ska man med den till? 18 har vi borta på hörnet. Och det är ett blush. Och det är ett illrosa blush. Det är ett jättefint blush som jag tror att jättemånga skulle tycka om. Ja, vad ska jag säga? 19 har jag också här. En till liten läpppensel. Did we need two? Really? Did we? Did we really? Did we really? I don't think we did. 20, det är en större lucka, då är det eyeshadow. Lip gloss! More lip gloss! De här är ju lite mer som läppstift än lipgloss tycker jag, för de är samma varje år. Men kul, fina toner, bra blandning. Who am I to judge? 21, vi börjar närma oss slutet, det gick fort. Jag tror att det här är snabbast jag öppnat en kalender. Damn! Vi har svart, vi har glitter i guld och 2 bruna. Jävlar vilken fin! Den här är lite sugen på att spara själv. Tänk vad smidig resegrej för en party, du vet. Alla skuggor. Och då menar jag alla skuggor funkar bra på en bra ögonskuggsbas. Du kan få till alla. Så jag är typ sugen på att alltså spara den här. If I'm gonna be totally honest. 22 har jag den berömda nagelfilen! Den behöver inte heller prata om den mer. Jag behöver inte ens låtsas vara taggad över nagelfil. 23. Oh, nail polish. Glitter. Oj, oj. Glitter nail polish. Det är lite beige med massa guldglitter i. Skjut. Och i 24 som jag inte hittar, den är här, så har vi ett par fransar med en. Det är ett franslim, men det är en frans. Det är inte 2 fransar, det är en frans. Okej. Okay. Alltså jag försöker se om den har hamnat på insidan, men det har den inte. Oh my god, det är det roligaste i år, det är en frans och lim. Jaja, what else? Det är säkert bara min kalender, men alltså... För 169 spänn, vad fasen ska jag säga? Jag lämnar en lite längre overview så ni får se allting lite närmare givetvis. Men det här är en väldigt billig kalender. Och jag säger samma sak som jag sa på den andra. Att det här är ju verkligen gjord för någonting som, någon som är ganska liten. Eller verkligen behöver fylla på sin sminkväska lite. Och som sagt, min 7-åriga systerdotter skulle gå över lik för den. Hon skulle döda folk, hon skulle hugga mig i tån. Hon skulle överge mig på, du vet, framför ett tåg för att få den här. Så att det finns absolut en målgrupp. Men klicka gärna på länken här nere så tjänar jag några ören varje gång ni kikar. Ha en jättebra dag så syns vi igen i min nästa video.